rullar lite i alla fall här. Nu. Jag väntar lite så ska jag få vända den lite. Fan, det är en ganska stor här tror jag. Kanske. Fan, fastnar på iskanten tror jag. Fan, det är en stor den här tror jag. Stod så stilla. Va? Oh fan ja, det här är en jävla fin bit det här. Det gäller bara att försöka få upp den också här. Nej. Inte riktigt redo. Oj. Oj, oj, oj. Det här är riktigt fin bjässe det här. Nej. Ja, vad svårt att få upp här. Genom hålet. Oja, oja, oja. Han nästan fick upp han. Så bra. Man ser ingenting där nere. Så nu. Så. Hålla. Den var fin. Oj ja. Riktigt fin. Här var jävla tjocka den här då. Den var fet och fin. Jättefin.